Okej, okay. Jag har 5 optimister här. Ska runda den vita bojen där framme. Ser här, Irma har plats för både Julius och Freddan. Carolina har plats för sig själv och Julia har plats för sig. Kommer in lite för tight här nu. Carolina rundar för tight. Julia kommer upp mellan. Bra rundning där Julia. Irma är alldeles för tight. Hon fastnar där med Julius. Freddan kan snika upp här emellan. Freddan gjorde en OK-rundning här.